Vem är det som sitter på med jättepung? Jo, det är Einar Ljung och han är runkarkung. Vem är det som sitter på med jättepung? Jo, det är Einar Ljung. Vem är det som pillar på min klitoris? Jo, det är Arne Ris och han är snart polis. Vem är det som pillar på min klitoris? Jo, det är Arne Ris. Vem är det som tjossar på min gonokock? Jo, det är Puttekock och han är tittarbock. Vem är det som tjossar på min gonokock? Jo, det är Puttekock. Vem är det som knackar på mitt mödomsskinn? Jo, det är Benjamin och han vill längre in. Vem är det som knackar på mitt mödomsskinn? Jo, det är Benjamin. Vem är det som skrivit denna vackra sång? Jo, det är Sissi Spång och hon är jättetrång. Vem är det som skrivit denna vackra sång? Jo, det är Sissi Spång.